Lektion 1. Shopping för storlekar. De på första våningen är fantastiska. Ja, glöm inte att kontrollera storleken och passformen på föremålen. Absolut. Att hitta rätt storlek är avgörande för komforten. Ja, och det kan spara tid när du provar saker. Jag känner mig alltid mer säker på kläder som sitter bra. Jag också. Det gör så stor skillnad i hur du bär dig själv. Låt oss hålla utkik efter butiker som erbjuder bra provrum. Bra idé. Det är trevligt att ha en plats där vi kan prova saker. Jag är exalterad över vår shoppingresa. Lektion 2. Återvända hem. Hon är alltid glad över att komma hem till Wales och vara med sina vänner. Det låter härligt. Det finns inget som att vara med nära och kära. Ja, och för tillfället går hon i en skola för flickor, eller hur? Ja. Jag har hört att dessa skolor kan skapa starka band mellan vänner. Absolut. Det måste vara trevligt att dela erfarenheter med andra tjejer. Ja. De kan stötta varandra på ett unikt sätt. Jag kan föreställa mig att de vänskaper som bildades under dessa år är speciella. Definitivt. Dessa minnen kan vara livet ut. Det är underbart att tänka på hur skolan formar våra liv. Lektion 3. Gästkomfort. Vi vill att varje gäst ska ha en bekväm vistelse hos oss. Absolut. Det är viktigt att se till att de känner sig hemma. Ja. Vilka åtgärder vidtar vi för att förbättra deras upplevelse? Vi skulle kunna tillhandahålla välkomstkorgar med snacks och lokal information. Det är en bra idé. Det ger en personlig touch till deras vistelse. Dessutom kan det göra skillnad att erbjuda sängkläder och toalettartiklar av hög kvalitet. Definitivt. Komfort i de små detaljerna har stor betydelse. Jag håller med. Låt oss se till att våra gäster går därifrån med fina minnen. Ja. En glad gäst är den bästa reklam för vårt ställe. Lektion 4. Hårklippningsinställningar. Nu, ta en titt snälla. Är det okej? Ja, jag skulle vilja ha min frisyr kortare på sidorna. Jag förstår. Vad sägs om toppen? Vill du att den ska vara lika lång? Ja, jag vill behålla längden ovanpå men kanske lägga till några lager. Det låter bra. Lager kan verkligen lägga till textur och rörelse. Exakt. Jag tror att det kommer att ge mitt hår en fräsch look. Jag ska se till att blanda sidorna snyggt med toppen. Perfekt. Jag är spänd på att se hur det blir. Låt oss komma igång då. Jag ska se till att du älskar det. Lektion 5. Nya Zeelands gårdar. Nya Zeelands gårdar är också kända för sin utsökta frukt. Ja. Klimatet där är perfekt för att odla en mängd olika frukter. Exakt. Jag har hört att deras äpplen och kiwi är särskilt populära. Det är det. Jag älskar färskheten i deras produkter.
Det är fantastiskt hur lokalt jordbruk också kan stödja ekonomin. Absolut. Och det främjar hållbara metoder, vilket är viktigt. Jag tror att det skulle vara en otrolig upplevelse att besöka de gårdarna. Ja. Jag skulle älska att se hur de växer och skördar sina frukter. Låt oss planera en resa för att utforska Nya Zeelands jordbruksskatter. Lektion 6. Navigera i transitsystem. Transitsystemet med bussar och tåg är ganska effektivt här. Verkligen. Är det lätt att navigera? Ja, det är ganska användarvänligt, med tydliga skyltar och kartor. Det låter bra. Jag vill inte gå vilse när jag reser. Oroa dig inte. Jag hjälper dig att reda ut det när vi kommer dit. Tack. Att ha någon som är bekant med systemet kommer att vara en lättnad. Dessutom är det ofta det snabbaste sättet att ta sig runt i staden. Det uppskattar jag. Jag vill helst inte slösa tid på transport. Exakt. Låt oss se till att planera våra rutter i förväg. Lektion 7. Förhandla om skälig ersättning. Det är viktigt att vara trygg men ändå taktfull när man diskuterar lön. Ja. Att uttrycka din önskan om skälig ersättning är avgörande. Exakt. Det visar att du värdesätter dina kunskaper och bidrag. Och att vara artig kan hjälpa till att hålla samtalet positivt. Absolut. Allt handlar om att hitta den balansen i kommunikationen. Jag håller med. Det är viktigt att förespråka för sig själv professionellt. Låt oss öva på hur man närmar sig dessa konversationer effektivt. Bra idé. Rollspel kan hjälpa oss att känna oss mer förberedda. Ja. Jag tror att det kommer att öka vårt självförtroende för framtida diskussioner. Lektion 8. Dagliga rutinförändringar. Det är jättebra. Vilken typ av förändringar har du gjort i din dagliga rutin? Jag har börjat vakna tidigare för att få mer tid för mig själv. Det är ett proaktivt drag. Hur har det fungerat för dig? Det har varit uppfriskande. Jag känner mig mer produktiv hela dagen. Jag kan tänka mig. Morgontid kan vara så lugn. Ja. Jag använder också den tiden till att planera mina mål för dagen. Det är en smart strategi. Att sätta avsikter kan verkligen fokusera din energi. Exakt. Jag tror att det är viktigt att börja dagen på en positiv ton. Låt oss dela våra rutiner och se vad mer vi kan förbättra. Lektion 9. Förstå kollektivtrafiken. Kan du hjälpa mig med busschemat? Tack. Säker. Jag kan ge dig en tidtabell för att göra det lättare. Det skulle vara jättebra. Jag skulle vilja veta de bästa vägarna. Absolut. Det är viktigt att planera i förväg för bekvämlighets skull. Ja. Jag vill undvika onödiga förseningar. Jag förstår. Låt oss gå igenom de tider som fungerar bäst för dig. Perfekt. Jag uppskattar din hjälp med detta.
Inga problem. Jag hjälper dig gärna. Låt oss se till att vi har allt i ordning innan vår resa. Lektion 10. Läsarinställningar. Undersökningen uppmuntrar sina läsare att avgöra vilken typ av berättelser de gillar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper till att skräddarsy innehåll till sin publik. Ja. En undersökning frågar läsarna om de vill se mer personliga berättelser eller inte. Intressant. Personliga berättelser kan verkligen engagera läsare på ett djupare plan. Exakt. De resonerar ofta mer än allmänna artiklar. Jag tror att det är viktigt för läsarna att känna sig kopplade till innehållet. Ja. Det skapar en gemenskap kring delade upplevelser. Jag skulle gärna se resultatet av den undersökningen. Jag också. Det skulle vara insiktsfullt att veta vad läsarna föredrar. Lektion 11. Kanadensisk historia. Kanada är ett relativt ungt land som existerar som en separat nationell enhet först sedan 1867. Ja, det är fascinerande hur dess historia formar sin identitet idag. Exakt. Det finns så mycket att lära om dess utveckling genom åren. Jag håller med. Kanadas resa har varit unik, särskilt när det gäller mångfald. Ja. De mångkulturella aspekterna gör det till en så intressant plats. Jag älskar hur historien påverkar den moderna kanadensiska kulturen. Absolut. Det är en blandning av många traditioner och bakgrunder. Jag skulle älska att utforska mer om kanadensisk historia tillsammans. Det låter som en bra plan. Låt oss dyka djupare in i det. Lektion 12. Musikalisk framgång. Han gjorde en omedelbar framgång med sina operor, eller hur? Ja, det är anmärkningsvärt hur snabbt han fick ett erkännande. Drottning angav honom en kunglig pension, vilket var en ära. Absolut. Det visar hur mycket de uppskattade hans bidrag till konsten. Ja. Hans verk fick verkligen resonans hos publiken på den tiden. Jag tror att det är viktigt att inse kulturens inverkan på samhället. Definitivt. Konst kan spegla och påverka sociala förändringar. Jag skulle älska att lära mig mer om hans liv och verk. Jag också. Låt oss utforska hans operor och deras historiska sammanhang tillsammans. Lektion 13. Måltidsplanering. Jag tänkte göra en mängd olika aptitretare, en huvudrätt och efterrätt. Det låter läckert. Vilka aptitretare har du i åtanke? Jag funderar på fyllda svampar och en ostbricka. Det är bra val. Fyllda svampar är alltid en publikfavorit. Exakt. Till huvudrätt tänkte jag på en stekt kyckling med grönsaker. Mums. Ugnstekt kyckling är tröstande och mättande. Och till efterrätt kanske en chokladmousse. Åh, det låter fantastiskt. Chokladmousse är ett perfekt sätt att avsluta måltiden på. Låt oss göra en inköpslista så att vi kan få allt vi behöver.
Lektion 14. Jakttekniker. De jagade valar och jagade även sälar genom att vänta på att sälarna skulle stiga upp till ytan. Det är en intressant teknik. Det måste ha krävts mycket tålamod. Ja, och det visar hur väl de förstod djurens beteende. Absolut. Det är fascinerande hur traditionella metoder ofta är så effektiva. Exakt. Dessa tekniker var avgörande för överlevnad då. Jag undrar hur mycket av den kunskapen som har gått i arv genom generationer. Det är förmodligen en betydande del av deras kultur och identitet. Ja. Att förstå naturen är avgörande för samhällen som förlitar sig på den. Jag beundrar hur de levde i harmoni med sin miljö. Lektion 15. Historiska reflektioner. Våra fäder förde fram en ny nation på denna kontinent, skapad i frihet. Ja, och dedikerad till förslaget att alla människor är skapade lika. Det är ett kraftfullt uttalande som har gett eko genom historien. Absolut. Dessa ideal lade grunden för demokrati. Det är intressant att tänka på hur dessa principer har utvecklats. Ja. De fortsätter att inspirera rörelser för jämställdhet idag. Exakt. Det är en påminnelse om att kampen för rättvisa pågår. Jag håller med. Vi måste fortsätta sträva efter ett samhälle som upprätthåller dessa värderingar. Låt oss fira dessa ideal samtidigt som vi arbetar mot en bättre framtid. Lektion 16. Kvällsavkoppling. Jag tittade på TV och åt något att äta efter jobbet. Det låter trevligt. Såg du något intressant? Ja, jag kom ikapp med en ny serie som jag har njutit av. Jag älskar att varva ner med en bra show efter en lång dag. Absolut. Det är ett bra sätt att koppla av och fly en stund. Ringde du din vän i telefon efteråt? Ja, vi pratade om våra helgplaner. Det låter kul. Det är alltid trevligt att träffa vänner. Ja. Det hjälper mig att känna mig ansluten och avslappnad. Lektion 17. Rumsbegäran. Jag skulle vilja ha ett enkelrum, tack. Okej, låt mig kolla vår tillgänglighet åt dig. Tack. Jag hoppas att det finns ett trevligt rum. Ja, vi har ett härligt enkelrum redo för dig. Det låter perfekt. Vilka bekvämligheter har den? Den har en fantastisk utsikt och alla nödvändigheter för din komfort. Underbar. Jag uppskattar uppmärksamheten på detaljer. Det är vårt nöje. Vi vill att varje gäst ska känna sig hemma. Jag ser fram emot min vistelse här. Lektion 18. Hypnotiserande vatten. Det kristallklara turkosa vattnet och vita sandstränderna är bara fascinerande. Jag håller helt med. Det känns som ett paradis. Ja. Naturens skönhet är verkligen fängslande på de platserna. Jag kan redan tänka mig att koppla av vid stranden.
Exakt. Bara att vara nära havet är så uppfriskande. Jag kan inte vänta med att ta några bilder av landskapet. Ja. Låt oss se till att fånga varje ögonblick. Jag ser fram emot detta äventyr vid havet. Jag också. Det kommer att bli oförglömligt. Lektion 19. Måltidsplanering. Se bara till att planera dina måltider och göra en lista innan du går. Det är ett bra råd. Det hjälper dig att hålla dig organiserad när du reser. Absolut. En bra plan kan spara tid och stress. Ja. Dessutom är det lättare att hålla sig till en hälsosam kost på det sättet. Exakt. Att ha snacks till hands är också ett smart drag. Jag håller med. Det förhindrar onödiga utgifter för ohälsosamma alternativ. Låt oss skapa en måltidsplan tillsammans för vår resa. Bra idé. Vi kan brainstorma några enkla recept att ta med. Jag är glad över att planera våra måltider och njuta av att laga mat tillsammans. Lektion 20. Tilltala läsare. Vi vill att våra läsare ska avgöra vilken typ av berättelser de gillar. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det engagerar dem i innehållet. Ja. En undersökning frågar läsarna om de vill ha mer personliga berättelser eller inte. Det är intressant. Personliga berättelser resonerar ofta djupare. Absolut. De skapar en koppling mellan författaren och läsaren. Ja. Det gör att innehållet känns mer relaterbart och autentiskt. Låt oss uppmuntra vår publik att dela sina tankar om vad de tycker om. Definitivt. Feedback är så värdefullt för att skapa engagerande innehåll. Jag ser fram emot att höra deras svar. Lektion 21. Kanadensisk historia. Kanada är ett relativt ungt land som existerar som en separat nationell enhet först sedan 1867. Ja, det är fascinerande. Det är intressant att tänka på dess resa. Absolut. Utvecklingen av dess identitet har varit betydande. Ja. Kanada har utvecklat sin egen unika kultur genom åren. Exakt. Det är en blandning av många influenser, vilket är vackert. Jag älskar hur det omfattar både sina inhemska rötter och mångkultur. Ja. Den mångfalden berikar dess samhälle anmärkningsvärt. Låt oss utforska mer om Kanadas historia och dess tillväxt. Definitivt. Det finns så mycket att lära och uppskatta. Lektion 22. Musikalisk framgång. Han gjorde en omedelbar framgång med sina operor, vilket är imponerande. Ja, det är otroligt hur snabbt han fick ett erkännande. Drottning angav honom en kunglig pension, eller hur? Ja, det visar hur mycket hon värderade hans bidrag till konsten. Absolut. Det lyfter fram kulturens betydelse i samhället. Jag beundrar hur konst kan leda till ett sådant betydande stöd och erkännande. Ja.
Det är en påminnelse om hur kreativitet kan påverka historien. Jag skulle älska att lära mig mer om hans operor och deras teman. Jag också. Låt oss dyka djupare in i hans liv och verk. Lektion 23. Morgonpromenader. Låter perfekt för morgonpromenader. Absolut. Vi borde gå tillsammans någon gång. Ja. Jag älskar att börja dagen med lite frisk luft och träning. Jag också. Det ger mig verkligen energi resten av dagen. Har du en favoritrutt du gillar att ta? Jag brukar njuta av att gå vid sjön. Landskapet är vackert. Det låter härligt. Ljudet av vatten är så lugnande. Ja. Dessutom ser jag ofta ankor och andra vilda djur längs vägen. Jag vill gärna följa med dig på din nästa morgonpromenad. Lektion 24. Att ta sig till monumentet. För att komma till monumentet kan du ta en taxi eller använda kollektivtrafiken. Det låter bekvämt. Är det lätt att navigera? Ja, det är ganska okomplicerat. Skyltarna är tydliga och vägarna är väl markerade. Det uppskattar jag. Jag vill inte gå vilsen när jag utforskar. Oroa dig inte. Jag hjälper dig att reda ut det om du behöver hjälp. Tack. Jag känner mig mer säker när jag vet att jag har en plan. Dessutom kan kollektivtrafiken vara ett roligt sätt att se staden. Absolut. Det ger dig en chans att uppleva det lokala livet. Låt oss se till att kolla schemat innan vi åker. Lektion 25. Väderkontroll. Förresten, har du kollat vädret för morgondagen än? Inte än. Hur ser det ut? Jag hörde att det skulle bli soligt med risk för regn senare under dagen. Det är bra att veta. Jag ska se till att ha med ett paraply för säkerhets skull. Smart tänkande. Det är alltid bättre att vara förberedd. Ja. Jag vill inte bli fångad i regnet utan skydd. Exakt. Låt oss planera våra aktiviteter efter vädret då. Bra idé. Vi kan börja med utomhusaktiviteter och röra oss inomhus vid behov. Jag ser fram emot vår dag, regn eller sol. Lektion 26. Sjukhusbesök. Jag måste få ut mina tonsiller, vilket innebär en resa till sjukhuset. Nej då. Känner du dig nervös inför det? Lite, men jag vet att det är en vanlig procedur. Det är sant. Många har gjort det utan problem. Ja. Jag hoppas bara på ett smidigt tillfrisknande efteråt. Jag finns här för att hjälpa dig med allt du behöver under din återhämtning. Tack. Det betyder mycket för mig. Naturligtvis. Låt oss se till att du har allt förberett för ditt sjukhusbesök. Bra idé. Jag ska packa en väska med lite nödvändigheter. Lektion 27. Biljettbetydelse. Meningen var små biljetter som gavs till personer som deltog i en offentlig ceremoni. Det är intressant.
Vad var betydelsen av dessa biljetter? De representerade ofta tillgång till exklusiva områden eller evenemang. Jag förstår. Det måste ha känts speciellt att ha en av de där biljetterna. Ja. Det skapade en känsla av att tillhöra något viktigt. Jag älskar hur små föremål kan innehålla så mycket historia och mening. Absolut. Det är fascinerande hur traditioner utvecklas över tiden. Låt oss utforska mer om historien bakom sådana ceremonier. Bra idé. Det finns så mycket att lära om kulturell betydelse. Lektion 28. Nagelbitningsvana. Jag vet inte om min bror någonsin kommer att sluta bita på naglarna. Det är ett vanligt problem för många. Varför tror du att han gör det? Jag tror att det är en nervös vana. Han tänker sluta varje januari. Det är intressant. Nyårslöften kan vara svåra att hålla. Exakt. Han vill verkligen bryta vanan men kämpar. Jag förstår. Det kan vara svårt att ändra invanda beteenden. Ja. Jag försöker stödja honom, men det är i slutändan upp till honom. Kanske kunde han prova några tekniker för att hantera sin ångest istället. Det är en bra idé. Låt oss hjälpa honom att hitta några strategier som fungerar. Lektion 29. Ny ugnsköp. Tja, jag köpte nyligen en ny ugn från ett märke känt för sin effektivitet. Det låter spännande. Vilka funktioner har den? Den har en konvektionsinställning som tillagar maten jämnt och snabbt. Det är fantastiskt. Jag älskar ugnar som kan spara tid i köket. Ja. Den har också ett självrengörande alternativ, vilket är ett stort plus. Åh, det är en livräddare. Städning kan vara en sådan syssla. Jag vet. Jag ser fram emot att testa några nya recept med den. Du borde. Matlagning blir ännu roligare med en fantastisk ugn. Låt oss planera en matlagningskväll snart så att jag kan visa upp den. Lektion 30. Samhällsengagemang. De senaste 20 åren har varit betydelsefulla för vårt samhälle. Ja. Det är intressant att se hur vi har utvecklats som samhälle. Har vi varit i samhället från början? Jag tror det. Det är viktigt att känna igen våra rötter. Ja. Att förstå var vi kom ifrån hjälper oss att uppskatta nuet. Absolut. Det formar vår identitet och våra värderingar. Är vi redo att ta itu med den alldeles för enkla frasen för att beskriva våra framsteg? Ja. Det är avgörande att erkänna både våra prestationer och utmaningar. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det hjälper oss att reflektera över vår resa. Lektion 31. Arbetskrav. Vilka är kraven för denna tjänst? Stark kommunikationsförmåga och erfarenhet är viktigt. Det är vettigt. God kommunikation är nyckeln i alla jobb. Exakt. Det hjälper till att samarbeta effektivt med andra.
Finns det några specifika kvalifikationer de letar efter? Ja. De föredrar kandidater med bakgrund inom projektledning. Jag förstår. Den upplevelsen kan verkligen förbättra teamdynamiken. Absolut. Jag tror att det är viktigt för en smidig verksamhet. Låt oss hålla ögonen öppna för möjligheter som matchar dessa krav. Lektion 32. Planera en måltid. Jag skulle vilja göra en rostad grönsakspasta och en sallad. Det låter läckert. Vilka andra ingredienser behöver vi till pastan? Vi bör lägga till lite vitlök, olivolja och färska örter för smak. Bra idé. Färska örter förhöjer alltid rätten. Exakt. Låt oss också fundera på vilken typ av sallad vi ska göra. Vad sägs om en enkel blandad grönsallad med en lätt vinägret? Låter perfekt. Det kommer att balansera ut pastans rikedom. Ja. Låt oss se till att skriva ner allt vi behöver. Jag är glad över att laga mat tillsammans och njuta av en härlig måltid. Lektion 33. Låna föremål. Om du vill låna mina trädgårdsredskap någon gång, säg bara till. Naturligtvis. Jag skulle älska att använda dem för mitt lilla trädgårdsprojekt. Var bara försiktig med dem. De är ganska vassa och måste hanteras på rätt sätt. Jag lovar att behandla dem med omsorg. Trädgårdsarbete är så givande. Det är det verkligen. Jag tycker om att se resultatet av mitt hårda arbete i trädgården. Samma här. Det är något tillfredsställande med att odla sina egna växter. Exakt. Låt oss planera en dag då du kan komma över och låna dem. Låter bra. Jag kan inte vänta med att komma igång med min trädgård. Jag hjälper gärna till om du behöver tips på vägen. Lektion 34. Hälsofokus. Hej, hur mår du? Jag hörde att du har fokuserat på din hälsa. Jag mår bra. Jag har försökt äta bättre och träna mer. Det är fantastiskt. Vilka förändringar har du gjort i din rutin? Jag har börjat laga mer hemma och dra ner på skräpmat. Det är ett bra tillvägagångssätt. Hemlagad mat är vanligtvis nyttigare. Absolut. Dessutom tycker jag om att experimentera med nya recept. Har du en hälsosam favoriträtt som du har gjort nyligen? Ja, jag gjorde en quinoa-sallad med mycket grönsaker förra veckan och det var jättegott. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna prova det receptet någon gång. Lektion 35. Säkra resor. Ha en säker resa och låt oss veta om du behöver något mer. Tack. Jag uppskattar stödet. Det är alltid trevligt att känna sig omhändertagen. Naturligtvis. Att resa kan vara stressigt, men det kan också vara spännande. Definitivt. Jag ser fram emot att utforska nya platser. Det är andan. Se till att ta många bilder. Jag ska. Jag älskar att fånga minnen från mina äventyr.
Och glöm inte att prova det lokala köket. Absolut. Mat är en av de bästa delarna med att resa. Om du behöver några rekommendationer, smsa mig bara.